Hej, det är en ny vecka här i Europaparlamentet i Bryssel. Cecilia Wikström, för bara några timmar sedan så stormade ett upp mot 100 demonstranter precis här där vi står. De stormade parlamentet och ställde sig här och demonstrerade. Vad säger du om det? Det är ju fruktansvärt alltså att med den hotbild vi ser i världen, där vi vet att ISIS för bara några dagar sedan hotade att ta sig in till EUs institutioner och döda så många de kunde. Detta vet vi. Att då Europaparlamentet har en sån bristande säkerhet så att 100 personer kan storma våran byggnad. Det är ju fasansfullt. Det är ju inte säkert att nästa gång det händer att det är samma fredliga demonstranter som bara vill ha uppmärksamhet som de som kom nu idag. Det var kurder idag och de är naturligtvis desperata för vad som händer i Kurdistan där ISIS nu har tagit stad efter stad och nu senast fick vi veta står uppe på ett berg och bara skjuter mot allt som rör på sig. Det är klart att de är desperata, men att kunna ta sig in i en av EUs viktigaste institutioner, det är ju jätteallvarligt. Mm. Vad tycker du man ska göra? Hur öppet ska EUs institutioner vara för medborgare? Det kan inte vara svängdörrar in hit i alla fall, så att 100 ganska desperata personer bara stormar byggnaden och tar sig in hit. Det är ju faktiskt förenat med en väldig fara för alla som finns här, och det är ju många tusen människor, ledamöter och anställda som därmed tycker jag, vi känner alla att vi befinner oss i en otrygg arbetssituation. Vad förväntar du dig att säkerhetsavdelningen gör nu i parlamentet? Jag ska vara helt uppriktig, så förväntar jag mig inte så mycket mer än att de börjar ännu mer att kolla åttondeklassare och de som arbetar här och oss ledamöter, att vi verkligen bär den här badgen på oss. Jag menar, det är ju så de brukar göra, så har de gjort förut när det har kommit in bankrånare och alla möjliga här. Men man kunde ju förvänta sig en bättre säkerhetsstrategi, och jag ska på något sätt ta upp detta med talmannen när jag har honom inom synhåll. Samtidigt så närmar sig utfrågningen med kommissionärerna sitt slut, och nu efter att vi spelat in detta så ska du gå på utfrågningen av Timmermans, holländaren. Vad tycker du? Ja, jag tycker att det har varit en lång dags färd mot natt. Jag kommer ihåg någon dag när jag satt i mer än 8 timmar i utfrågningar. Ja, det har ju varit det fina i detta är ju att en person som jag verkligen tyckte hade en portfölj som kändes helt feldestinerad, nämligen Navracsics, den ungerske ministern, tung i Orbans regering, som verkligen stod bakom de förfärliga lagarna om till exempel begränsning av mediasektorn och förtidspensioneringen, politiseringen av rättsstaten, allt möjligt annat sånt. Att han skulle bli ansvarig för medborgarfrågor, det kändes ju inte riktigt klockrent, för att säga en underdrift. Men nu så har vi ju voterat, kulturutskottet har voterat som det kompetenta utskottet att utvärdera honom, och där var det ju så att man underkänner honom som kommissionär för de här frågorna. Därmed är det inte sagt att han är dålig som kommissionär i sig. Han kanske, jag säger så här, låt honom hantera allting men inte levande människor. Han skulle säkert vara toppen för fiskeri eller jordbruksfrågor eller energi eller vad vet jag, inre marknad kanske, eller konkurrens, men inte när det gäller dina och mina grundläggande mänskliga fri- och rättigheter. Där har han visat genom vad han har gjort i sitt land att han helt enkelt är olämplig. Och nu har parlamentets uppfattning från och med igår kväll, och det är jag väldigt glad och lättad över. Jag hoppas du får ut av utfrågningen nu av Timmermans. Ja, jag hoppas att jag ska kunna få bekräfta min bild. Jag har ju haft ett möte med honom, personligt möte med honom, och där fann jag att han är en enastående, välskickad person för att hantera den här viktiga posten som vice ordförande och som ska koordinera de andra kommissionärerna som har portföljer inom området. Jag vill bara bekräfta det. Jag känner mycket stort förtroende för honom, och han är verkligen en person som också utstrålar en politisk vilja. Där den tidigare kommissionen mest var kanske en byråkratisk kommission, så känns det som att den här ska kunna vara någon som tar ett politiskt ledarskap på allvar. Och där är det Timmermans som jag sätter väldigt stort hopp till. Tack så mycket, Cecilia Wikström. Vi är tillbaka nästa vecka. Tack.